leva och lida. Valet blev biologiskt, skapande hjärnor. Nyfödd är sådden, kärleken skördas med lie, himlarnas lovsång. Gåtfull som livet darrar själen i mörkret, hjärtan kan blomma. Människokonsten, ögon speglas i ögon, tonfallet läker. Livspartituret, notskrift sjunker till botten genom musiken. Etuiet repas, tonen förblir densamma tills strängarna brister. Själens vinternatt, ett gnistregn bortom tiden, du och jag bara. Kollega Axel Munthe, han har skrivit i sin bok så här att livet är en berättare av rang. Och det är ett citat som jag sannoliken kan skriva under på efter mina 25 år här ute i glesbygden i Alstermo. Det är många fantastiska öden och berättelser som man fått höra här bakom sitt lilla skrivbord. Och så är det en annan sak att här ute i glesbygden här framträder ju de här gamla originalen. De får en helt annan relief så här ute i glesbygden än vad de får in i storstäderna. Och deras ofta dråpliga humoristiska yttranden citeras allmänt och blir allmänt berättargods. Och det har också fått uppleva i allra högsta grad den humoristiska sidan, kan man säga. Ja, det är ju så trevligt med dessa småländska patienter som är så tillitsfulla och vänliga mot en. Det är annorlunda nere i det bistra Skåne, måste jag säga. Jag minns en gång jag lyssnade på en tant. Hon hade ett fruktansvärt blåsljud. Sånt där riktigt gammaldags reumatiskt vitium som knappast finns längre. Det puttrade och pös på alla håll och kanter. Och jag var inte så rutinerad, så jag blev så lika förfärad ut som jag blev. För hon vände sig till mig och sa så här med mycket vänlighet och kärlek i blicken, så sa hon så här: "Doktorn lille, han sa inte bli så orolig, för se mätt hjärta, där höll min tid ut." Det var ju betryggande. Ja, gamle Freud var ju inne på detta med skratt och humor, och han menade att det var en väldigt viktig försvarsmekanism. Och det tror jag faktiskt att det i grunden är en försvarsmekanism. Sen är då frågan om det har några direkta medicinska effekter, det här att skratta och vara glad. Det är inte strikt bevisat, det kan man inte säga. Men alla människor vet ju att man mår bättre om man är glad än om man är sur. Och det här med medicinsk humor för oss i sällskapet gäller det väldigt mycket, det att öppna för patienternas sinne för humor. Att de får ett utlopp för sin humor. Det är kanske det viktigaste av allt. Och i byggandet av patient-läkarrelationen så har humorn, enligt min personliga vid det här laget många år erfarenhet, verkligen den allra största betydelse. Och trots vårt allvarsmättade, tunga yrke så finns det utrymme för både leende och humor i vården. Det är ingen som helst tvekan om detta. Det fanns då en storbonde i Långa Skruv som hette Karl Ribert. Han var ganska hemfallen och han skulle bränna ris och kvistar på gården. Det bar sig inte bättre än att hela ladan brann ner och alla djuren brände in, och det var en fruktansvärd katastrof. Och hans gumma kom då och gav honom en fruktansvärd apokalyptisk utskällning.
som han åhörde under tystnad, icke utan skuldkänsla givetvis. Men han sa de, han sa de lakoniska orden: jaha, nu tar jag till Amerika. Han utvandrade liksom på direkt på stående fot. Och det gjorde han också, men han kom ju inte till Amerika. Han hamnade så småningom på Visby, via Stockholm. Och något slokare så kom han hem ett par veckor senare. Och då satt han i väntrummet, så bemöttes han med allmänt hån. Och någon av storbönderna sa till honom: jaha du, Karl Ribet, du var i Stöcken. Där var du väl per slöttet, kan tro. Sa han föraktfullt. Men Karl Ribet svarade lugnt så här: nej du, per slöttet var ju aldrig. Men när jag kom gåendes på Drottninggatan, så kom kungen på andra sidan. Och fick han syn på mig, så gick han tvärs över gatan och klappade mig på axeln och sa: det är bra gött, vi har dig i riket, Karl Ribet. Det tycker jag är underbart svar på tal. Ja, utan att överdriva och pressa det allt för långt, så är det väl ändå så att man är präglad av sin hemstad Lund. Det finns en speciell humor i Lund, det gör det onekligen. Man talar om den så kallade Lunda-andan, spiritus lundensis, som är lite skeptisk och mot det pompösa och det storvulna som finns mer av i Uppsala faktiskt. Och jag kommer ihåg min gamle far var en stor humorist, liksom min mor, så jag har det från två håll faktiskt. Men min far brukade berätta historien om mannen som satt på tåget som passerade monumentet överslaget i Lund. Där satt en lundabo mitt upp mot honom, satt en stockholmare som sa så här: jaha, det där, det var monumentet överslaget vid Lund. Här deltog en av mina förfäder, ryttmästaren Ankarkronan på den svenska sidan. Och under stridigheterna förlorade han ena armen. Och detta pompösa tal bemöttes av lundabon som satt mitt emot honom med följande ord: ja du, Lund, det är en farlig stad, det har jag blivit av mitt paraply. Och det fångar väl den lundensiska anden lite grann, tycker jag. Ingenting på jorden fascinerar mig så mycket som fenomenet den mänskliga hjärnan. Vi tar både liv och hjärnan som någonting fullständigt naturligt och som en, vi tar det för givet, men det är inte alls givet. Det är att vi kan se med våra ögon, att vi kan höra med våra öron, känna med vår hud, allt detta, det är ju nästan på ett under. Och ett under är det för mig verkligen detta, att det kan uppstå på bara 9 månader från en enda cell, från en enda urcell, från den kvinnliga äggcellen. När den befruktas och börjar dela sig, så uppstår inte bara en fullbordad individ, utan också en individ med denna mänskliga hjärna, med denna cupula humana, den mänskliga hjärnan, cortex cerebri, 6 mm tjockt, och som täcker hjärnans yta, som skiljer oss från djuren, som är det sant mänskliga. Där vi har vårt tänkande, vårt förnuft, men också våra känslor, vår längtan, våra önskedrömmar, allt detta finns i vår hjärna, och inte minst vår förmåga till kommunikation. Och där har ju hjärnan då ett brett register av kommunikation. Inte alls bara det talade ordet eller det skrivna texten, utan vi har hela den här jättestora konstnärliga kommunikationen. Konsten är ett speciellt språk. Inte minst tycker jag själv då naturligtvis att musiken, eftersom jag är så musikintresserad, musiken är det språk som hjärnan kanske kommunicerar allra djupast på. Ja, det här att komponera, det har blivit mitt stora livsintresse. Jag är ingen kompositör, jag är en enkel amatör, men det är så ofantligt roligt att försöka skapa lite musik. Och då är ju datorn ett alldeles utmärkt hjälpmedel. Trots att datorn är så opersonlig och iskall som den är, så är den ändå ett fantastiskt bra hjälpmedel. Just nu håller jag på med en kul grej. Det är en duo för två fioler som jag har tänkt till två tvillingbröder. Därför har jag använt det genetiska materialet, den genetiska koden som bakgrund. Där man har tagit initialerna i de här 4 aminosyrorna som bygger upp DNA, bland annat. Det är CGAE. Och det har snurrat dem liksom runt om varandra som en DNA-spiral. Det låter så här i datorns version. Det blir ju bättre i verkligheten sen, men så här spelar datorn det.
konstnärsmänniskan, konstnären, tror jag har en speciell känslighet för tre saker. Nämligen upplevelsen. Man upplever någonting. Och man tolkar det. Man upplever, man tolkar. Och när man har gjort det, då vill man berätta. Då vill man kommunicera. Och det kan man ju göra i ord, och det gör vi dagligen säkerligen. Men ska vi gå mera på djupet, så får vi göra det med konstnärliga medel. Och där tycker jag personligen som en musiker att musiken är det språk som går allra djupast. Därför musiken är ett icke-verbal beskrivelse av icke-verbala känslor. Det mycket tidiga födelseögonblicket, de tidigaste åren, de är totalt icke-verbala, saknar begrepp. Precis som musiken egentligen, som ju är så abstrakt kan man säga. Och då tror jag att den här triaden, uppleva, tolka, berätta, den har stor betydelse för att liksom ge näring eller material till det man vill förmedla. Jag mår absolut bra utav att hålla på och vara kreativ, att komponera. Och jag tror alla människor har en kreativ uppgift eller ett kreativt frö inom sig. Och det är väldigt viktigt att man sår och odlar detta frö. Det kan vara allting från att arrangera pelargonierna hemma i fönstret till att skriva oratorier. Det är liksom ingen skillnad på det. Varje människa mår väl av att utnyttja den kreativitetsresurs som finns i människans hjärna. Och där tror jag att vi har väldigt långt att gå i vårt samhälle som har blivit så specialiserat och mekaniserat och avskälat på något sätt. Att återuppväcka kreativiteten hos varje människa är direkt hälsosamt. Det är helt enkelt ett folkhälsoproblem kan man säga. Att vi har för lite kreativitet i vårt samhälle. Kunde vi skapa mera liv i den ådran så vore det säkert bra för folkhälsan. Musik, det har sannoliken varit mitt liv. Och jag har ju spelat cello i säkert 50 år. Komponerat i 30. Men nu när jag har fått den här sjukdomen, Parkinsons sjukdom, så klarar jag knappt av finmotoriken som krävs för att spela cello. Och det kändes ju lite hårt. Men så kom jag på det här att man får börja med ett annat instrument. Och då valde jag tenorsaxofon som jag gillar och som jag har älskat också i många år. Och där krävs ju inte alls samma finmotorik och man numrerar de här klaffarna som det gör att träffa exakt rätt på en sträng. Så att därför har jag gått över till tenorsaxofon. Till mångas oförställda häpnad. Och min egen också. Jag är ju skåning och född i Lund och uppvuxen i Lund, men jag måste erkänna att jag trivs fantastiskt bra i Småland.
Jag trivs med det småländska kynnet, jag trivs med den småländska naturen. Alla dessa skogar, jag känner mig inte, jag blir inte illa till mods i den djupa skogen. Jag känner mig skyddad och mår väl i de djupa skogarna. Och det finns ju ett antal bemärkta småländska författare. Och jag har liknat dem lite vid den småländska berggrunden. I botten, där har vi graniten. Det är Per Lagerqvist, den existentielle. Ovanför det kommer ett skikt med morän, tunn, fattig morän. Ja, det är ju Vilhelm Moberg med alla de stackars bönderna som fick utvandra till Amerika. Sen kommer vi till det gröna gräset. Där har vi naturligtvis Carl von Linné som har systematiserat hela växtligheten. Men vi har också Elin Wägner och vi har också, framförallt har vi ju Astrid Lindgren med Emil med sin mysse och sin bysse som hoppar och skuttar i det varma, i det vackra gröna gräset. Ja, ordet Gud, det är väl ett av de mest belastade ord som finns i vår tid. Många är ju mer eller mindre allergiska mot begreppet. Och jag håller med om att det har begåtts många fasansfulla illgärningar i Guds namn. Och vi kanske kunde hitta något annat ord, och min personliga synonym till Gud är en högre ordning eller en ordning bortom människans. Och det har jag lånat av Hjalmar Gullberg i hans dikt Häger på bryggan, där han pratar om en högre ordning eller en ordning bortom människans. Jag låg på bryggan naken då en häger stod ljudlöst, kommen som från ingenstans bakom, och lät mig på mitt hårda läger, död som en sten, bli kvar i solens glans. Landskapet hade fått en annan mening. Jag ägde inte bryggan. Den var hans. Jag var en kvarglömd rest. En förorening. Hans tid var inne. Var det sitt rike som den andra krävde? Finns det en ordning bortom människans? Ett tryck väg från mitt hjärta, en förhårdning. 3 dagar kom hägern så. Jag såg i hans ankomst ett varsel om en sådan ordning. Jag är alldeles övertygad om att väldigt, väldigt många människor i vår postmoderna tid egentligen har ett stort behov av att tro på någonting, att tro på Gud. Men själva ordet och begreppet stöter bort dem. Och det vore kanske enklare om den postmoderna människan fick tro på den högre ordningen och slippa den här uppdelningen, separationen mellan tro och vetande, mellan vetenskap och läkekonst som finns i så hög utsträckning i medicinen idag. För mig finns det inga motsättningar. Själva existensen av människan, själva livet i sig, själva livet som fenomen och gåta, själva medvetandet är för mig ett varsel om en sådan högre ordning, precis som Hjalmar Gullberg såg när hägern satte sig på bryggan. Ja, som läkare så ser man ju alla möjliga former av mänskligt lidande. Och det är en ständigt återkommande reflektion det där, att hur kan Gud finnas om han låter människorna lida som de gör? Och på det har man ju inget svar. Jag kan bara säga som så att denna högre skapande ordning som man kan kalla Gud om man vill, den hade för mig inget val. Det var nödvändigt att välja, så att säga, den biologiska vägen via evolutionen för att få fram hjärnan. Det var nödvändigt. Och under den resans gång är också lidande en nödvändighet. Och det är då synnerligen ojämnt fördelat. Det finns ingen rättvisa när det gäller detta. Det enda man kan säga är väl ändå det att den människa som aldrig lidit någonting själv är inte mycket att ha och hålla i handen när det verkligen gäller, att lidandet har en utvecklande och förädlande inverkan på oss. Och det är genom kris och lidande som vi människor utvecklas. Men man ställer sig ju djupt frågande inför
den sneda fördelningen av detta, varför vissa ska ha så mycket mer och varför vissa ska plåga så mycket mer än andra. Och på den frågan har man ju, har jag i alla fall, inget som helst svar. Finns det en ordning bortom människans? Ja, det är ju den stora frågan. Jag tror ju på det. Jag tror på någon form av skapande förnuft. Och jag tror inte livets uppkomst på jorden och människans uppdykande på jorden är en slump. Jag tror det har någon mycket djupgående mening. Och jag blir mer och mer övertygad om detta, att själva det mänskliga medvetandet, som vi ju egentligen inte alls vet vad det är. Det är det som är själva meningen med livet. Att denna högre ordning har via den biologiska evolutionen skapat den mest komplexa struktur som finns i universum. Nämligen den mänskliga hjärnan med sina 100 miljarder celler. Och detta medvetande som vi inte förstår vad det är. Men jag gör mig föreställningen att precis som gravitationen har en gravitron som vi inte har känt till, så kan kanske medvetandet också ha någon sorts medvetandepartikel. Jag kallar den ibland i min saga om tillvaron för amoritronen, att livets mening är att hjärnan producerar någon form av kraft eller partikel. Jag kallar den för amoritronen, kärlekens partikel, att denna högre ordning har sått människan, och denna kärlekens partikelbundna kraft är någonting som är den skörd som den här högre ordningen behöver i ett expanderande och kreativt universum. Det är ju spekulationer, men alla måste vi ju hålla oss till någon tankegång kring de djupare livsfrågorna. Så att förenklat kan man säga att livets mening, det är kärleken som fenomen.